Välkommen till Guldsmedsmästaren AB i Göteborg. Vi formger och tillverkar personliga smycken efter kundens önskemål. Få unika förlovnings- eller vigselringar eller hitta den perfekta presenten till någon som du tycker om. Med nästan 30 års erfarenhet inom branschen, i en butik med anor från 1896, kan du lita på att du får vackra smycken av högsta kvalitet. Välkommen in till butiken när du vill ha något verkligen unikt.